Onay. Tjena allesammans och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal då jag och Lucas ska spela Disney Infinity 3.0 Twilight of the Republic. Och innan den här videon börjar så vill jag bara säga en sak. Glöm inte att assassinate like-knappen. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Och slå på notisklockan så hoppar vi rakt in i videon. Och vi börjar där vi avslutade här. Vi ska någonstans. Och vi ska byta gubbe idag. Vi ska inte vara Darth Maul, utan jag hade tänkt att vi ska vara Ezra. Ezra. Så jag är lite nyfiken på honom. Han kan skjuta, det är det enda jag vet. För jag har sett Star Wars Rebels och jag har sett hur han använder sitt lasersvärd, så ja. Då kan vi få ner den här lilla igen. Ej! Det fasen var nice. Så ja. Oh, is that Jar Jar? Help me, Sanidin! Oh, Jar Jar! Good, good. Get Misa down from here and I show you where the Kankers be trapped in Padme. So, near me. Okay, jag hjälper dig precis. You ding, saw very clever, Misa thinks. What the freak? Oh, men hey, på er. Destroyers. A ground pound attack is powerful what enough the to freak? Take out Droidica's energy shields. Vadå, va? Ah, så, bang, bing, bong. Åh, men herregud. Ta det lite lugnt. Åh, nej. Åh! Men herregud. Nope. Bong, bing. Åh, herregud. Så, ah, det var sån. Åh, förgöra. Jag hatar dem. De heter förgöra på svenska. Slice. Kom igen då. Lock. Hopp! Men Ezra! Åh, herregud Ezra! Åh, jag är inte van vid Ezra. Hey, level up! You're gonna need best guide on Nabro, but he's not here, so Misa have to do it. That nasty creeper Omar, he be here causing all kind of trouble for Padme. Jar Jar can show you where they's at. Okay. There Misa gotta go, but the door be jammed up. Oh, your aimbot! Okej, nu lyssnade jag inte vad du sa, Jarjar. Men vi ska trycka på den här knappen, antar jag. Eller inte. Well, you should not get into there walking. Darth Maul sealed it, and that door be tougher than Quadanium. You should be trusting Jar Jar Binks. Misa got the most amazing super plan that can never go wrong. Better get you going. Oh yeah! Watch this! Okej, okay, jag kollar. Okay. Oh, now must we come up please? If Yusa be looking around, Misa reckon Yusa could find things to be a la helping. Hop. Roger. Oh, men herregud. Aj, stoppless. Då, din lilla fjäsk. Men din lilla fjäsk. Oh, men nej. Död. Åh, get wrecked. Slice. Död. Lätt. Åh, hej på dig, lilla varelse. Okej, du är nog ingen fiende. Jag ska bara ta det här livet. Okej, men vad fan ska vi göra? Ja. Okidoki. What's the other hold up? Jaha. Åh nej, måste vi trycka på varenda knapp som finns här? Åh, men gud vad kul. Och då kommer jag säkert... See the buttons and hatches? Push them to open outly pop and cargo and stuff. Yusa can use them to hop, skip and jump up to the ships. Get it? Nej, det gör jag inte. Men visst. Oh, lite parkour stuff. Vänta, jag vill bara se vad som... Åh nej, nu kan man inte dasha med forcen. Nej! Jag vill dasha. Oh, what the freak? Okay. How's about you to try climbing up and up that pile of cargo? Yeah, Jar Jar. Ta det lugnt. Let's go. En knapp. Den var nedan itryckt. Parkour! Yes.
parkour. Let's go. And parkour. Woo, let's go. Then the parkour master, Yuya. Oh man, Jar Jar. Oh man, Jar Jar, Valsa. Oh, it's not in the... Wisa had a little bitty accidenty. Didn't go house a Misa to hut it wood. Sorry. Never be minded. How's about Wisa take a shortcut down here instead? Okay. You will send out the extra force. Get through the turret duct into a generator room. Slice. A ball floor if you look down for the gullet. Okie dokie. What's our other hold up? Men vad skulle jag göra? This big hatch, I'll be stuck in shot. So, okay. Yusa, be a hero clever. Opening this for us, Yusa can do. Okay. Ah. So, jag använder forcen. Är den... Oh, jävlar. Wee! Jag gillar att det är text till det där också. Wee! Misa end up down here. This oh, is the best place. No, this is the way we need to be going. Can you bust down this big door? Ja, bara ge mig en minut. Så jag skulle bara ta fullt liv. Cut. Kom igen. Kom igen, Ezra. Da! Let's go. More of the Mando. Oh man, herregud. They're messing with all of the power control. Die. Oh nej, det är såna... vad heter de? Jag glömde vad de heter. Oh, men det är olika droider. Det här... Oh, men här ju. Det här är ju fight-scenen. Aj. Ja, men... Det här är ju fight-scenen där Qui-Gon Jinn och Obi-Wan slåss mot Darth Maul. Tror jag. Ja, men... Din lilla fjär. Men här är ju... Kom hit. Dö. Snälla. Forza ner. Ja. Hur är det du död? Alltså. Nej. Du ska ner. Ner sa jag. Aj, stopp, fläsk. Och så ska du också ner. Du ska ner. Så, nu slapp jag honom. Okej. Okej. Vad ska jag göra nu? Jag vill ha detta. Ta! Ja. No liking this place. No way. Got lift taking you up to find the cabin. But no power. How did you get this time? Push button. Får vara försiktig vad du trycker, Jar Jar. Are we there yet, mommy? Out the nose! The power be off switching. You're still gonna have to climb tower and be fixing it. Okay. Men dit kan jag inte gå. Eller, ja. Här. Jag behöver bara göra lite hopp. Wee! Åh, nej. Vad gör jag? Okej, gå. Jaha, så aha, jag måste klä... Men gud vad du... Åh, nej, jag måste tajma. Åh, herregud. Sådär, ja. Nej! Åh, nej, det är sånt här. Kom igen. Nej, upp då! Åh, herregud. Sådär, ja. Och sådär, ja. Nu då? Ah, här. Så. Och sådär, ja. Åh, just. Använd terminalen. Okej. Okay. Oh, what? Okej, okay, det där fattar inte jag. Men jag använder forcen. Vänta, kan jag få testa igen? Nej, jag får inte testa igen. Din lilla fjärt. Skämtar de här? Åh, herregud. Och så kan man inte tajma det där. Det där är sån rullig shit. Men din fula jäkel, Ezra! Ezra! Jag orkar.
så ja. Herregud, det tror jag. Åh, herregud. Ah! Jag behöver liv. Jag är snart död. Och jag vill helst inte dö. Åh, men hur kul, det finns väggar. Det är extremt roligt. Hopp, hopp. Så ja. Åh nej. Nej! Ja, men... Och så dog jag. Jag tror det var första dag. Åh nej. Nu kan jag inte vara Ezra längre. Nej. Ja, då är vi Darth Vader då. Darth Vader! Okej. Nu ska du inte dö som Ezra gjorde, Darth. Ja, men... Så. Och sen upp här. Okej, jag gör så. Så ska man göra. Herregud. Amen. Åh, tur att den kom där. Jag trodde att jag dog där. Amen, du skämtar med mig. Alltså. Nej, skojar du med mig? Nu måste jag vara någon som vi... Nej, jag kan vara tjur. Chewbacca! Då är vi Chewbacca nu. Wow. Kom igen nu, Chewie. Alltså, du skämtar! Vad har jag gjort? Alltså, är det inte möjligt att dö så här många gånger? Så? Alltså, jag orkar inte. Hur kan man fejla? Ja, men skämta med mig! Okej, då har vi Boba Fett. Never mind. Åh, vem fan kan vi vara? Kan vi vara Finn eller? Nej, det kan vi inte. Ja, då får vi vara Anakin. Okej. Herregud. Anakin, nu får du inte dö här. Som alla andra har gjort. Så, nu väntar vi här, Lukas. Hoppar upp nu. Så. Skynda. Åh, herregud. Äntligen. Sätt jag inte upp det här nu. Vad ska jag... Åh, nej. Okej, det där var ganska lätt. Nu så, Anakin är ju bäst. Herregud. Ja. Kan jag inte, naha, okej. Alltså, hur många gubbar använder vi inte? Mission complete, let's go. Herregud. Jag trodde att jag skulle ta damage där. Och nu då? Okej. That's where Darth Maul really got kicked. Lisa, stay here. Not want to tango with him. Okej. Okej. Det var inte meningen att slå på fienderna. Jag skulle bara slå lite i luften, men... Ha! Woho! Jag behövde inte slåss mot dig, din lilla skit. Vad skulle jag göra? Okej. Oh my god. Lisa pushing wrong button. Now the elevator is stopped. No, I mean, Jar. Tryck inte på massor med knappar. More of them droids. Oh no. Oh, men du skämtar. Lisa can't help you. Lisa got to do it. Slice. Vadå, du kan inte hjälpa mig. Du gör ändå ingenting. Snälla då. Snälla då. Är du död snart? Så ja, lätt. En av en. Level up! Nu ska vi se. So, Lisa pushing button again and then pop. Elevator be breaking, shaking and stop. Reckon Lisa got to be climbing up from there now. Whoops!
Ja, hvis jeg klettrer, jeg skal bare ta et skill point, men hva fast ikke en. Hallo? Skill points? Hvorfor finnes det ikke skill points? Skill tree? Ja, men du skjemter, jaha. Ja, ja. Oh! What? Oh my god, man kan använda sån. Herregud. Ja, vi har upptäckt en ny ability. Nice. Oh, vem är detta? Vem är detta? Och detta är Finn! Nu kan vi vara Finn. Oh, nej. Låt mig vara era filur. Filur. Åh, oh, nej. Får jag göra det. Bort. Oh my god! What the freak? No, no, you're dead, son. Haha, tack så mycket. Åh, oh, men, ah, fasiken. No, ja, men, så. Så där, ja, slice. Nope. Aj, nej, fasiken. Dö, så. Woo, herregud. Där dog vi nästan. And that's that. Yeet! Och nu då? Ja, ah, okej. Okay. Och liv. Tackar. Det behöver jag. Ja, det fanns en hälsopott där. Och nu då? En nu Darth Maul. Ja, ah, där är han. Darth Maul. We are here on a mission of hope. To end this destructive conflict before I care nothing for your pathetic dream of peace. Oh my god. Your fate has been sealed along with the rest of these weak-willed fools. God, du vågar inte skada Padme. Hello. You won't stop me this time. Oh, jo, det kommer vi. The Republic and the Confederacy will be ashes and revenge will be complete. Your hate blind you. We shall see. We shall see. Oh my god, let's fight Darth Maul. Darth Maul! Oh shoot, oh shoot. Cut a limb, Darthy. Oh shoot. Aha. Yeah, på dig. Det här kommer jag göra på dig. Oh my god, vi har faktiskt mycket damage. Haha. Get wrecked. Kom hit! Åh, oh, du är ju för lätt! Åh! Tryck! Get wrecked! Nej! Du kom hit! Get wrecked! Oh my god! Vi slåss mot Darth Maul! Oh my god! Holy crap! Upp med dig! Kom hit! Nej, never mind! Oh! Jesus banners! Nej. Jag dodgar, för jag är bäst. Men yes. Always prevail. Dö! Yes! Du är död. Woo! Åh nej. Alltså, era fula filurer. Så du dör inte? Nej, såklart inte. Du ska dö. Din fula jäkel. Du kom hit. Och så är du död. Åh, oh, men herregud. Du kom hit. Du kom hit. Och så dö. Åh, oh, men herregud. Du kommer inte undan. Försök inte ens att fly. För ni kommer inte lyckas att fly. Men herregud. Dö. Åh, oh, nej. Varför håller jag i den här skiten? Ta den. Upp med dig! Bang, bing, bang! Var är du? Där är du. Men din fula... sak. No! Oh, shoot! Oh, shoot! Nej! Dodge Master 69! Du är så död! Okej, okay, det här är slutboss-fight-scenen. Jag vet inte fasen vad jag sa där. Jag ska bara ta det här. Så ja.
Kom igen nu då, Anakin Skywalker, Anakin Skywalker, Anakin Skywalker, wow. Det är för fort. Tack och lov. Och nu då? Aj, din fula fisk. Så jag måste tajma det där. Men jag gillar inte att tajma saker. Så ja. Använd forcen. Yes, liv. Tack och lov. Jag behöver fullt liv. Ge mig allt det här livet. Tack jag har. Och hej Darth Maul. Har du saknat mig? Nå, du ska dö! Du ska dö! Shoot! Nope! Använd din fula fjäsk! Nej, du kommer dö! Det är du som kommer dö, det är du som kommer dö! Oj, stoppet! Nå, du kommer hit! Kom hit! Eller gå dit! Ohoho! Special move! Get wrecked! Boom, boom, boom! Darth Maul, Anakin versus Darth Maul! Woohoo! Let's go! Du är så död! Åh, men din fula fjäsk! Åh, men vad gör jag? Run away or be defeated! Jag väljer att döda dig. Kom igen! Du är snart död. Åh, nej. What the f... LKB-attack! Ursäkta mig. Nope. Använd din fjäs. Nej. Ful Darth Maul. Taskig. Det vill du... Ha! Du missar för du är sen. Du är sen! This fight's over! Åh nej. Ja, men herregud, varför är du som feg i Darth Maul? Dö. Ohoho! Get wrecked. No. Sju stycken. Ja, men skämtar du med mig? No. Dö! Åh, men herregud. Dö! Så ja. Alltså, jag kan inte prata nu. Det händer så mycket. Dö! Snälla dö! Yes! Woo! Mi! Dö! Snälla dö! Så där ja, kom igen. Herregud. Han är död. Nej. Jesus. Dö! Kom igen. Åh, det är så många. Kom hit. Nej. Dö! Herregud. Let's go. Too easy, my boys! Okej, nu måste man tajma här igen. Ja! Sådär ja. Health bot. Och där står ju han. Men hej då, Maul. Handstopp. Fegis. Okej, finns någonting här? Nej, jag antar att det är bara att ta hand om Darth Maul. Tjenare på dig igen. Kan du nu dö den här gången, snälla? Åh, det här är så episkt. Och så. Aj. Illa fjäs. Åh, shoot! Vad var det där för något? Woo! Dodge Master 69.
se han som precis blivit skaffad. Du skämtar med mig. Döda dig väljer jag, sa jag, om du har dåligt. Eller har dåligt minne. Ohoho, get wrecked. Åh nej. Nej, fjäsko, fläske, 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 fläske. Oj, stopp. Hey, what the freak? Åh nej. Nej! Okej, block. What the freak? Du, det är jag som skadar dig. Jag kommer döda dig. Jag kommer skära dig i två halvor. Som Obi-Wan gör i Phantom Forces, eller den andra filmen. Jag tror det var andra filmen, ja. Woho! Dö! Snälla, dö! Din fula fjäsk! No, you will die! You! Get right! Åh, men din fula fjäsk! Du ska... Nej, okej. Åh, nej! Din fjäsk! Åh! Jag skulle precis dodgea. Åh, det här är tragiskt! Mission accomplished. Snälla då! Uppdraget är inte klart än, Anakin. Jag hörde att han sa mission accomplished. But... Nu är du död! Du är död! Nej, nej. Du kommer hit. Du kommer... Din fula jä... Kolla på hans liv. Äntligen! Herregud. Oh my shit. Not be defeated. Force push. We can do it. Bye. Vi syns. Is he powerful? The dark side is defeated easily. It will not be. But for now, Senator Amidala and the other delegates. Safe they are. What a traumatic experience. Oh my god. Oh, C-3PO! What should they do? Sort of thing again. Thank you. My boy. Master Jedi. Padawan Tano. Without your help, Darth Maul would have ruined any chance for a peaceful end to the Clone Wars. Oh my god. But now we can try to work toward a ceasefire. Good luck, Senator. Know that the Jedi will do all we can to bring an end to this war. So. What's next? The battle is not over yet, Snips. We haven't seen the last of Maul. Or Grievous, or Cad Bane, for that matter. We seem to attract all kinds of unpleasant beings. More worlds to visit, there are. More stories to tell, there will be. Oh my god. Oh my god, vi klarade det! Åh, du skämtar! Nej! Åh! Vi klarade spelet! You're welcome. Eller just den här placement. Oh my god! Yeah. Level up. Då ska vi se vilken level vi kom till. Den här. Åh, fast det finns fler ju. Ja, men skojar du med mig? Okej, vi uppgraderar tills vi har gjort det. Så där, ja. Den har jag inte råd med. Men den har jag råd med. Sådär, oh my god. Så vi kom till level 17 med Anakin och de andra är ingen aning. Okej, men då antar jag att det här får vara det officiella slutet för Disney Infinity 3.0 Twilight of the Republic idag. Om ni har förslag eller spel som jag ska spela, så glöm såklart inte att smasha like-knappen. Prenumerera om ni inte redan har gjort det. Och slå på en tidsklockan så är ni bäst. Och kommentera på om jag ska fortsätta på något spel. Eller om jag ska spela ett nytt spel. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag.
Ha det bra. Hej då.